Hej allihopa, Captain Maffert här. Vi kommer att prata om julkalendern, episod 15. Tidskristallen. Och vi börjar med vad vi lämnade av tidigare. Med den andra direktor, eller med den andra vakten, pratar om att det är några som har brytits in. Och vi ser Rickard Wolf och dottern. Och, ja, Ruben. Vad heter han? Ruben? Ruben är karaktären till Rickard Wolf. Mm. The scientist. Mm. Dr. Ruben and her daughter. Is coming into the school. Badass. De går in ungefär som de är så här. Typ som Dark Vader. De går in som ungefär Dark Vader. Eller några jättekola skurkar typ. Från 80-talet till 90s or something. A cool action slow-mo. And everyone is like. They're not even stopping them. Oh, I know. Because a gigantic robot arm. Secondly. When they're trying to break into the. Engelska. Svenska. Go back to Swedish again. Gå tillbaka till svenska. När de försöker bryta sig in i skrubben, då gör dottern såhär, ja, jag bara gör det här med bryta in i dörren. Och han bara, move aside. Flytta på dig. Jag kommer att göra det på mitt sätt. Han bara, rah! Breaking in the door, just charging his arm. Bara drar in sin robotarm och bara, puff. Han bara, stonk. En hela dörren. Plus, det är basically som den här dörren, om jag kunde ha visat, men jag har en dubbelsida dörrvägg. Han slog ut det som att det vore ingenting. Som att det vore en liten twig. Som att det vore ett litet gren. That's the power of, vad heter det? Dr. Ruben och Rickard Wolf. That's the power of Rickard Wolf. To be fair, Rickard Wolf's performance was awesome in this episode. And I enjoyed that he did those episodes before he died, unfortunately. Innan han dog, jag tyckte om att han gjorde avsnitten. Förlåt, innan han dog så tyckte jag om att han gjorde avsnitten innan han dog i alla fall. And basically that's what I imagine that he beats Donald Trump in the shit. Or beats him in the head. Jag hoppas, eller jag, när jag såg den scenen, jag tänkte på att han spöar skiten ur Donald Trumps face. But an awesome scene. Next shot was basically, whoops. Oh, jag måste dricka lite. Pause. I alla fall, den där scenen med när Rickard Wolf spöar ner dörren i labbet. Eller dörren i, basically bryter upp dörren till labbet. Kommer in. Precis den där scenen, eller när han bryter sönder den där dörren till skrubben. Då tänker jag att han spöar skiten i Donald Trump. Rakt i ansiktet. Det är vad jag drömmer om ungefär, typ. Eller tänker om att han gjorde. When I saw that anger scene, of course. När jag såg att han var väldigt arg i avsnittet och puttade ut det med robotarmen. Like this. Wow! And, och så, oh, förlåt. Ja, jag visst. Sonen. Jag höll på att glömma bort. Men the son. The bad sheep of the family. Han var lyssnande bakom dörren och lyssnade om han kommer in och han kommer in. Och Rickard Wolfs karaktär Ruben känner av, vad heter det? Där man skriver massa grejer. Ritbordet där man skriver massa grejer på skolor och sånt. Jag kommer inte ihåg vad det heter just nu. Men han känner av det och bara bryter sönder det. Han bara Och sen säger han till sin son, vad ska du göra? Få mig att gråta av att jag stört dig så mycket, va? Han är skurk, så that makes sense. Han är skurk, så därför. Han säger, ska du få mig att gråta för alla gånger när jag stört dig, min son? Ha? Ska du, vad var han sa? Typ så. Typ det. Ska du få mig att gråta av trötthet? Och sen bara, nej, jag ska stoppa dig. Du har ju förvandlat mig till en dödsmaskin. And 2 seconds later, he falls down on cables. Och hans farsa sa att han skulle falla på kablor. Och han sa, du har tränat mig till en dödsmaskin. Men det funkar inte. För att han är ganska god dock. Jag gillar hans son, han är ganska god, aktören. Men jag tycker att det liksom, kom igen, are you kidding me? Du är inte vältränad alls. You're only a guy that's basically eating chips. And potato chips, I suppose. Jag tror att du äter potatischips bara. Men i alla fall, han försökte. Han försökte stoppa. Han försökte. Han lyckades stoppa sin syrra, men inte han. Och sen så säger Rickard Wolf. Och professor... ja, professor... vad heter hon nu då? Professor... Styrgard. Professor Styrgard, tack. Försöker stoppa honom, men han säger, flytta på dig. Och bara... yes, här är kristallen. Ge mig den. Och sen så
aktiverar dem. Sen så säger han till sin son: nej, jag vill inte hjälpa dig. Och sen säger han: Ruben! Nu! Han bara: ja, pappa! Och då säger han: förlåt. Förlåt för det här. Och så knyter han fast alla andra. Våra huvudpersoner, Asrin och Max. Ja, ah, jag glömde bort detaljerna. P.S. I forgot something as well. Jag glömde bort en detalj. Föräldrarna till Max försöker liksom säga: nu går vi ut härifrån, snälla kan vi gå ut. Men barnen säger ifrån: nej, det här kan vi inte göra, vi måste stanna kvar och göra det här. And the children are more adult than the adults. Barnen är mycket äldre än vuxna. Barnen är mer äldre än de vuxna i alla fall. Och föräldrarna till Lima säger: nej, det här är värdelöst, det här är knäppt. Medan professorn säger att det är en kristall, bla bla bla. Det var tidigare från början av avsnittet, jag glömde bort. Men att jag tycker inte riktigt om Limas föräldrar. Lite grann kanske, men de påminner mig för mycket om snobbar. På mycket om människor som tror att de är self-titled smartasses. Som tror att de är högre än alla andra. Men de blir insugna i portalen. Ja, oh, det är längre fram, jag hoppade lite här. Jag hoppar lite runt i avsnittet. De blir insugna i portalen och de bara: det är ingenting. Det är bara ingen bryr sig, det är ingenting. Och jag tyckte bara: idiots. Idiots. If I was a parent, I would be screaming. Oh! I sympathize with Max's dad, to be more precise. Jag är mer sympatisk till Max's farsa. För farsan bara liksom: please, what the fuck is happening? Farsan bara: nej, hjälp, hjälp! Och farsan höll sig fast i samma bord som, i samma möbel som Dr. Styrgard har ramlat över. I typ 3-4 nya avsnitt. Och sen blev han insugen också. Ja, och så glömmer jag bort också, typiskt. Det här menar jag, PS, I forget this. Hoppas ni tycker om den här videon, ha det bra. Jag hoppar lite runt mellan avsnittet, okej? Okay? I jump around this episode, alright guys? Och, ja, vad var det nu? Let me pause this 3 seconds. Så jag är tillbaka. Rickard Wolffs karaktär säger till skurken, till vår huvudperson skurk som är... vad hette hon nu igen? Det var Amalia. Amalia, förfaden till vår huvudperson Asrin, säger: jag vill inte styra, jag vill härska och jag vill förgöra. Och han säger: kan vi inte styra världen, det var du lovade mig. Det var du lovade mig. Han bara: ja, kan vi styra världen? Först är han jätteglad och sen bara 2 sekunder senare: kan vi inte styra världen? Han bara: det var inte det jag sa. Jag ska förgöra världen. Han bara: nej, nej! Och därför kan du inte jobba med en skurk som är en kaosskurk. Du kan inte jobba med en kaosskurk. Han är mera en lawfully evil good villain. Han är mer en lawfully god ond skurk. Traditionell skurk. Han vill ta över världen. Men den andra är mer: jag vill förgöra allting. Thank you. Och hon bara: ge mig kristallen. Han bara: nej, du lovade mig. Du sa att vi skulle härska tillsammans. Hon bara: sa jag det? Nej, Rickard Wolff. Nej, Ruben. Nej. Man bara: nej, varför? Hon bara: ge mig den nu. Och sen drar hon den fram med sina Sith powers. Så drar hon den till sig. Och det var liksom den långsammaste dragningen för att dra in en fysisk kristall som är större än mitt eget huvud. Ja, skurken kanske ville bara göra det lite så här speciellt. Och sen säger Ruben: nej, snälla. Och sen skakar allting och då säger dottern: vi måste sticka ifrån nu. Vi sticker ifrån nu. Vi sticker ifrån. Och Ruben bara: damn it. Men sonen till Rupert, ja, sonen till Rickard Wolffs karaktär och Ruben sugs in. Han bara: nej! Och sen så sugs Max farsa in. Ja, Max farsa sugs in först. Han bara: nej! Och Max bara kollar så här bara: what? Farsan? Nej! Alltså typ såhär. He had the most uninterested face ever. Han hade det facet som var basically... jag har basically gjort något dumt. Face. Men det var en intressant face, men sen så tittar alla hjältarna ner. Men Limas föräldrar tar tårtan, som jag sa förut. De bara liksom: okej,
förberedde glasögonen. De bara, det här händer inte. Det här händer inte. Och jag bara, sluta vara så snobbiga era dumskallar. Jag tror jag sa det i norsk accent. Men i alla fall så blir de insugna också. Och de bara, ja, okej. Okay. Just put my glasses. Och Lima bara kollar liksom, va? Och då tänker hon, är det här de föräldrarna jag föddes med egentligen? Det är så jag tror hon tänker i huvudet. Men alla hjältarna tittar ner och tittar solid ner. Och de pratade om portalen, hur man skulle bygga. Ja, Richard Wolf och hans son Ruben och... Eller hans son, inte Richard Wolf, utan Rubens son och dottern gjorde en twisted version of the portal. Med röd färg istället. Och sen så struntar vår huvudperson skurk, eller vår huvudboss, struntar fullständigt i Ruben. Men jag fattade det. Men Ruben gjorde en sak som var bättre än den som Pokémon-personerna gjorde i serien Pokémon, var det? Ja, Team Rocket. Team Rocket. De har aldrig lyckats fånga Pikachu. Men det här är basically Ruben fångar Pikachu, basically. The MacGuffin. He's catching the MacGuffin. He's catching the thing. Take notes! Take notes, Team Rocket. Take notes. Ta bara, skriv ner. How to be a good villain. Though you're a funny relief, you're a funny comic relief, of course. And I enjoy you. And they have been the longest characters in the show, actually. But in the end, all my protagonists look down like sad, like I said before. And we see you next time. The portal. They look at the portal. Ah, the portal's mechanism destroys itself. Portalens mekanism förstörs här. Portalens huvudbatteri förstörs där uppe. Och de kan aldrig komma in dit igen. Och avsnittet slutar med att portalen är förstörd och stängt. Adjö. Och farväl.